Hejsan, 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 hejsan. Jag skulle bara... Jag vet inte vad jag skulle bara, men... sitter ensam i husvagnen. Tråkigt väder. Men... min gubbe sa... vid 11. Och jag har så ont i magen. Jag måste gå till toaletten. 1,5 timme senare. Ingen gubbe. Han måste vara och motionera de här. Som jag inte motionerat på länge. Egentligen skulle jag både hänga upp den här dubbelhackorna. Och så påsa under ögonen. Skulle behöva ett par mini-BHR. Men det är inte konstigt. När man är ute med han och han bara borta. Så kan man gå ut och leta. Så är han säkert och vad heter det? Motionera sinnmusklerna. Eller muskler, ja. Och alla andra, det blev bara tömning av campingen helt plötsligt. Var alla borta. Så nu sitter jag här ensam. Fast det är skönt med. Sen ska vi åka färja över till någonstans Ålen eller någonting. Inte fan vet jag, men någonting är det. Ska vi gå igenom skogen till färjeterminalen som är däråt in i skogen. Och ni ser ju inte det. Hur är väl det då? För jag pratade med några där så det är så jättetrevligt. Vi åt buffé och så frågade jag så här, är det långt? Ja, det är 18 minuter när man går normaltakt genom skogen då. Till färjeterminalen. Men jag behövde dubbla. Och sen behöver man det 3 dubbla när man ska hem därifrån sen. Eller så får man krypa. Eller hålla sig. Eller simma. Eller något åt det hållet. Inte vet jag. Bara han nu kunde komma också. För jag är rätt så kaffetörstig. Så jag måste ha lite kaffe innan vi ska gå. Och så säger han till mig så här, vi ska inte äta så mycket för vi ska äta 3:00. Ja, jag vet. Men det är han som alltid har hungerhållet, inte jag. Jag har så hunger i mitt hål, säger han. Och så pekar han på magen. Där är magen. Så jag får ge han någonting att äta sen innan vi går. Jag får ta med mig en sån här lång pinne med ett fiskelina och hänga upp en kurv eller någonting. Ostbit. Kom. Eller så tvärtom. Vilket som. Men nu har jag ingenting mer att babbla om. Nu fick jag också motionera ut mina muskler. Herregud, tallet. Ja. Det blir bättre sen i höst när jag får träffa alla mina älsklingar där hemma. Och tjata. Vad är det för fel på mina ögon? Det är inget fel på dem. De ser lite trötta ut bara. Ja. Och nu säger vi hej svejs och lingonknis.